var det så att en kille som heter Mohammed, vad är det där? Hänger i telefonen. Jo. Han hade gått vård- och omsorgsprogrammet när han fått jobb på kommunen. Han ska jobba i kommunala hemtjänsten. Mohammed är svensk och Malmöbo, men han är flyktingbarn från Irak. Då kör jag färdigt Mohammed. Nu kommer han och träffar sin arbetsledare. Han ska alltså åka hem till olika människor i Malmö stad och hjälpa dem med olika saker. Ni vet, kommunal hemtjänst. Kommunal hemtjänst. Och då så, sista personen han ska gå till, hon heter Maria. Hon är 82 år och hon är änka. Hon har inga barn. Och hon bor i en lägenhet mitt i stan i Malmö. Och där ska han dammsuga. Det här är alltså instruktioner han får. Han ska dammsuga och han ska plocka ordning och så vidare. Sen är det att en gång i veckan så ska Maria rätt till dusch. Det finns med i hennes omsorgsprogram. Men säger arbetsledaren att hon kommer förmodligen att vägra dusch. För hon hatar att bli duschad av främmande karlar. Det säger Mohammed, det förstår jag också. Jag har inte heller lust att bli duschad av främmande karlar. Vem vill det? Sådär. Men det är bara en arbetsmiljöfråga för Mohammed. Att hon kommer att vägra förmodligen. Och då ska du inte forcera. Det är hon som bestämmer. Självklart. Han har ju gått programmet. Han utbildar. Han vet vad det handlar om. Sen när han jobbar så cyklar han iväg. Går på väg till Maria. Och han sitter på sin svarta cykel. De har svarta cyklar i Malmö. Precis som i Köpenhamn. Och till och med karlar har cykelkorg fram. Rak i ryggen cyklar han genom stan. Då ser man i ögonen på honom att det glimmar till. Ett leende går över läpparna. Han får en idé. Strax efter så trycker han på ringklockan till Marias dörr. Hon öppnar och han säger, hej, jag heter Mohammed, jag ska hjälpa dig idag. Hon säger, varsågod, kom in. Hon är ganska snurrig. Ibland så går hon ut i nattlinn och gummistövlar. Ibland glömmer hon kaffespisen så att hon är rörlig och hon verkar rätt normal. Men man förstår ju att hon behöver omsorg. Han dammsuger och fixar och donar med i hennes hem. Och sen så säger han till Maria så här. Du, Maria, tänkte, du kanske kan göra det i ordning nu. För det är dags för veckans spabehandling. Och Maria har en spabehandling. Hon har aldrig varit på spa i hela sitt liv. Men har ni hört alla bara prata spa nu för tiden? Och det är spa i veckotidningarna, det är spa överallt. Aldrig tänkte hon, jag har väl aldrig ens drömt om att jag någon gång skulle komma på ett spa. Men samtidigt förstår hon ju att det är en lurig jävel. Det är ju bara dusch. Allt det här går ju snabbt genom hennes huvud. Men samtidigt blir hon lite charmad, hon tycker det var lite kul. Hon har ju badat i kallbadhuset i Ribersborg med gubben när han levde. Det är sån här nakenbad i Öresund. Gamla modellen. Man går ut i havet och så hoppar man i. Det har hon gjort med spa. Nej. Hon går med på det här i alla fall. Så hon går in på rummet och gör sig i ordning och tar på sig några morgonrock. Och då går Mohammed in i duschen och drar på varmvatten så ska ånga upp lite grann. Sen tar han upp ett värmeljus man har i fickan. Och ställer på hyllan och tänder med lavendeldoft. Han tänker på den här allergin. Han tänker, gamla kärringar har ju ingen allergi. Så han vågar köra lavendeldoft sådär. Och sen tar han upp sin mobil och i den har han en MP3-fil med arabisk vismusik. Och sen så sätter han på en handduk på lampan för att dämpa. Sen säger han till Maria, nu kan du komma. Hon kommer. Och han hjälper henne precis som han har lärt sig i utbildningen. Väldigt korrekt och fint. Hjälper han henne med duschen och med hygien. Och det där är ett magiskt ögonblick i hennes liv. För att hon vänder där. Alltså från att det här har varit skräckstunden i veckan. Så blir det här höjdpunkten. Och sen den stunden så ser hon fram emot när hon ska få veckans spabehandling. Det är en sann berättelse. Och den har ett värde.
Den är emotionell. Man blir berörd. Det är verkliga människor. Den visar, tycker jag, på entreprenörskap. Den sprider kunskap. Man kan inte alltid bara säga till en friskande kärring att jag ska säga spa istället för dusch, det går ju inte. Men det, ibland kan det funka. Den kan lära nyrekryterade ett knep över hur vi kan jobba. Den kan mata in stolthet i organisationen. Den kan motivera ungdomar. Kanske inte är så lätt att tokigt jobba med gamla i alla fall. Han är ju man också, eller kille. Mohammed. Den kan motivera för mig att betala skatt. Okej, jag betalar 32 kronor per hundring då. Om ni tar hand om våra gamla på det där fina sättet. Då tycker jag det är legitimt. Den kan användas mot massmedia. Alltså en sån liten berättelse om en händelse i en lägenhet i Malmö för några år sedan kan vara guld i kommunikation, rekrytering och så vidare. Då jobbar man med storytelling. Man hittar inte på sagor eller scenarier eller påstår hur man är. Man berättar om hur man gör. De flesta kommunala organisationer pratar ju om sitt eget förhållningssätt i väldigt abstrakta termer. Även privata näringsliv. Det här är ett sätt att befolka de där orden. Med verkliga händelser. Och det fantastiska är att de här verkliga händelserna och berättelserna, de sprids och gör ett jobb helt gratis åt organisationen. Den här berättelsen om SPA, den vet jag, den har jag hört på alla möjliga håll, den sprids. Den har vi inte inspelat, men den här har vi inspelat. Ja, okej, då kan vi starta då. Ja. Här berättar hon jobbar i kommunala service. Kundtjänst. Jag jobbar för kommunen och innan jobbar jag i en avdelning där man gav information till allmänheten om vart man går och röstar och vart man går iväg för att vad man ska ha med sig när man röstar i olika sådana frågor. Och då ringer det väldigt mycket och man ska svara och folk kommer in och ut ur kontoret och mycket att göra, svara på mejl. Och så en dag så ringer det och då är det en dam i en knacklig svenska som är jätteupprörd och arg och varför det inte finns information på hennes språk. Och vad jag hör att på brytningen, vänta, ditt språk och mitt språk är nog samma språk. Så då skiftar jag över och pratar spanska med henne. Och hon blev ju så glad. Och i 45 minuter så berättar hon om hela sitt liv, om resan till Sverige, om sina barn och vad hon åt till middag. Och sen la man på och tacka för sig efter 45 minuter och tycker mer, vad lång tid det är till, och nu får jag ta igen. Och så tänker man inte mer på det. Och sen efter en vecka så på söndagen går jag till kyrkan. Och i min kyrka har vi en tradition att man tackar Gud för det som har hänt under veckan om något speciellt har hänt. Och så några bänkrader längre fram så reser sig en dam och tackar Gud för han hade satt en ängel på en myndighet, en svensk myndighet som pratade spanska när hon behövde det. Och då sitter jag längre bak på bänkraderna och bara mys och tänker, herregud, jag tänkte ju inte på vad jag gjorde för henne. Utan det var ett samtal till och man liksom tyckte det var lite jobbigt för jag hade så mycket att göra. Och nu så känner man sig så nöjd och härlig att man har gjort en insats för en annan människa som betyder väldigt lite egentligen. Det är fantastiskt. Jag blir lika rolig varje gång.